Återigen har en av klimat- och miljöminister Annika Strandhälls fakturor hamnat hos Kronofogden. Värmdö kommun registrerade igår ett betalningsföreläggande för en skuld på 1350 kronor för en slamavskiljare, avslöjade Dagens Nyheter tidigare kväll. Annika Strandhäll uppgav först att räkningen redan var betald, visserligen sent, men i januari. Nu, några timmar senare, har klimat- och miljöministern tvingats ändra sina uppgifter. Räkningen betalades inte förrän idag och efter att ETN började ställa frågor. Det är inte första gången Annika Strandhälls räkningar hamnat hos Kronofogden. I samband med att regeringen tillträdde kunde TV4-nyheterna avslöja att hon sedan 2018 haft hela 9 skulder hos Kronofogden. Den senaste registrerats så sent som bara någon månad innan regeringsbildningen. Så här sa hon då. Jag har ju som sagt var ordning och reda i min privatekonomi och det kan ju vem som helst gå in och se. Det går ju också att gå tillbaka i tiden och se att jag har haft det. Och ikväll skriver Annika Strandhäll till TV4-nyheterna att hon beklagar att hon var sen men räkningen är betald. På frågan hur det kunde hända igen när hon lovat att reda ut sin ekonomi svarar hon: jag har inga övriga kommentarer.